hallå. Fasen, dagen är här och jag ska organisera mitt skåp. Men vi har lite problem. Problemet är att jag har ingen idé om hur jag ska göra. Jag är inte inspirerad. Jag har liksom ingen tanke på hur jag vill ha det och jag är lite nervös. Och då att jag ska göra det on cam. Så att vi får helt enkelt se hur det blir. Jag tänker bara att jag får göra om organiseringen senare om jag inte gillar det. Och så får man ju göra ändå. Men innan vi börjar, en fråga. För typ ett år sedan så hade jag kontakt med ett företag som tog fram lite skärp till mig. Och de skärpen har stått i en kartong och jag har helt glömt bort dem. Och de kom upp nu när jag har flyttat. De ser ut så här. Ja, det är Ritter Inspiration skärp. Loggarna på. Och sen så är där ett citat, alltså loggan, oj, jag ska se, logga, och sen ett citat där det står "Quitters never win, winners never quit". Och de är ganska så breda och där är ett sånt här spänne som man sätter på själv. Och sen klipper man liksom hur långt man vill ha det, så de är liksom helt egen, man kan fixa dem helt själv. Anyway, alla instruktioner är här i. Men min fråga är så här: är det här någonting som någon vill ha? Alltså de här togs egentligen bara fram som ett liksom för en rolig grej och sen har de blivit liggande. Så jag undrar, är det här av intresse och ska vi i så fall kanske lotta ut ett par? I så fall så kommentera det. Inte där borta, här nere. Alltså det är väl inte så mycket mer att vänta på. Jag tänkte jag ska plocka ut allting. Nu har ju liksom jag bara kastat in allting från flytten så här. Ingen, alltså, det är liksom inte ens genomtänkt någonstans. Så vi har ju massa produkter. Oj. Liksom så här grooming-produkter som ska organiseras. Vi har min skoputslåda. Den här vet jag inte om den ska stå här. Tävlingslåda. Lindor. Paddar och sånt, massa pycke. Och sen massa också, jag vet knappt allt vad här är. Och sen är här ändå en Ikea-påse med lite back on track typ skydd, mer linder och paddar och oöppnade, ja, ni ser. Så att, ja, jag börjar med att rensa ut allting och sen så börjar vi där. En tallrik. Undrar ni säkert varför den är här. Men jag fick en kaka bakad till mig av Comtes hästägare i Skyrup. Den kom på denna, så den står här och väntar på dem. De här hade jag ju upphängda i skåpet i Båstad. Det här är Safira. Och det är en målning som jag fick av en tjej på en föreläsning. En tjej som heter Vanna J är hennes efternamn, eller alltså det börjar på J. Jag vet tyvärr inte hennes efternamn, men det här är helt sinnessjukt. Alltså den är så vacker den här målningen. Och sen den här skrev jag ut för att ha som en liten påminnelse, för jag tycker att det citatet säger mycket. Så jag tänkte jag ska börja med att sätta upp dem på varsin sida skåpet. Okej, då antar jag att vi får nu egentligen börja att organisera alla lådor. Och jag tror att enklast blir att börja med grooming-grejerna. Jag tänker att de ska liksom stå i en box här. Alltihopa. Så att det är lättillgängligt. Okej, första lådan klar. Här har jag tänkt lite så att det står liniment för sig.
Shampoo för sig, lite groomingprodukter bredvid, som pälsglans och sånt där, olja, och sen har vi hovvård här, och sen lite så här bit för benen, så allting egentligen liksom groom grejer här, lite flygspray och flyggel och ja, såna grejer. Så att jag är ganska nöjd med den lådan, så att vi går vidare. Det jag tänkte göra nu är att organisera en lind- och paddlåda med alla paddar och lindor, för det är lite kaos idag. Och frågan är om jag kommer nog kanske behöva två boxar till. Jag ska se om jag kan få med en, men annars så kör vi två. Det lär vi se. The day when we started talking, we were kids, and I knocked down all of your marbles, but you did not seem to mind at all. We took our okay. Detta var då nattbandage, lindor och paddar. Och som ni ser, man får inte jättemycket plats. Och jag kommer inte få plats med allt, men jag tänker att jag ska ha det ute i stallet också. Så att ni ska gå på och göra den lådan med de lindorna och paddarna som jag rider med. Så där va. Då har jag en sån här typ allt-i-allo-låda, som är typ allt, ni vet, sånt man bara typ vill bli av med. Här är typ så här padd, nej vad heter det, fluff till både grimmor och martingallar och trends. Här ligger ett par stigbyglar, stigläder, det här ska bort. Lite inlägg till padd, bensnören. Ja, men ni vet, det är inte sånt bra att ha. Så jag tänkte jag ska organisera den lådan så att jag faktiskt vet själv vad där är i. Change a bit in my heart. Your words have never been wrong. You are my own safety zone. You're solid like a granite stone. It came very sudden the day when we moved away from. Där, då tänkte jag nog, alltså det som är kvar här nu är egentligen bara sjuklådan, de här grejerna för sår och sånt där. Så att jag tänkte jag organiserar det, och sen så är det nog dags att sätta in i skåpet. Då bör vi bli klara. Gött. Så här har vi ju lådorna som är färdigorganiserade. Så ser de ut. Och ja, det ska in där. Så att och ja, tävlingslådan såklart. Så vi kör igång. Känns det som att vi har lite koll i alla fall. Alltså inte 100% nöjd. Alltså jag tror att jag kommer ändra detta. Men vi har i alla fall lite ordning just nu. I alla fall.
Om vi då börjar uppifrån så la jag de här överblivna paddarna och sen back on track wrapsen här uppe. I den här var också lite sånt, alltså tejp, jag tror inte jag filmade det, men så här, dubbelhäftande tejp, silvertejp och sen påsar, bara vanliga plastpåsar som jag tycker är bra att ha. Och här var ju den här lådan med lite allt möjligt. Och jag klippte en sån här gammal skyddlåda för att få i allt lite smått. Och sen packade jag ner allting, typ pannband och nosgrimmor och sånt i olika påsar. Så att allting ligger organiserat där. Sen här på andra hyllan, jag skulle haft en back till här så jag ska fixa det. Så jag kan lägga ner skydden och stigbyglarna. Här har vi mina putsgrejer och det här är liksom på samma plats som tävlingslådan då. Så jag tänker att det här kan vara lite tävlingshylla. Broddar. Och det här är min tävlingslåda som aldrig rörs utan den tar jag ju bara med mig på tävling. Där är ju allt som jag pratat om i en annan video. Sen här nere på den sista lådan så fick jag ju organiserat allt. Alla grooming-grejer här som ni såg. Så jag tyckte det blev ganska så bra. Och bredvid här så blev det sjuklådan. Och jag la den här för att den skulle ta mindre plats. Men här under har vi allting. Vi har bomull, animalintex längst ner, elastiska lindor, såromslag, ja, sårspray, allt sånt där. Och sen en riskudde som Safira brukar ha på vintern. Och sen den här stora bomullsrullen då som är must have. Sista raden här då så blev detta nattbandagelindor och paddar. Och sen så blev det de jag rider här. Och de är lite skitiga så jag ser att jag behöver tvätta dem. Men det ser i alla fall lite trevligare ut än vad det gjorde innan. Är det godkänt, Sjönsson? Oh, wow! Eller hur? Men, och sen så, mina schabrak har jag inte så hunnit sortera än. Men då tänkte jag ska ha tävlingsschabraken här till höger som ni ser. Och sen träningsschabraken till vänster. Men det är inte klart. Ja, jag sa just det. Jag behöver fler lådor. Två stora lådor till. Till och med två stora lådor. Eller en stor och en medium. En där och en där. Det fixar vi. Ja, men det var väl allt. Så nu ska jag faktiskt hoppa upp och hoppträna Kalle för FG. Och sen kommer jag åka upp till Gävle ikväll och träffa Johanna Berg och Melissa Frölich. Och vi kommer även spela in några YouTube-videos som ni kommer se på min kanal och på båda deras kanaler. Så det kommer väl om några dagar. Och ja, tills dess så får ni ha det så bra och så ses vi när vi ses. Ciao, ciao!